täcke H.M. Galliaris, blått täcke Hoover, vitt täcke S. Lillero och svartvitt täcke Monkey Man. Och ska vi se, nu kommer de undan, jag lovar. Oj, oj, oj. Det är box två, ja. H.M. Galliaris som tar en 4-5 längders ledning. Monkey Man har inte gett upp och inte heller. Förlåt, det är box nummer två. Det är Hoover som leder. Fel av mig. Det är förstås Hoover som leder. Han visar klassen och Monkey Man tätter efter. Galliaris på tredje plats och S. Lillero på fjärde. Ursäkta min färgseende.